Då är vi Glavälvstan. Välkommen hit. Nu ska vi göra ett litet experiment med filmning. Jag har riggat upp tre kameror som ska filma. Det är vanliga minikameror som jag tittar in i nu. Sen har jag två mobiltelefoner som jag har riggat upp. Och som ska få filma. Så det blir tre kameror totalt då. Så ska vi se hur det blir. Nu ska vi då prova att svarva lite grann här. Listan att sätta dit stöd, tror jag. Sätta dit den där. Vi får se hur det blir. Så, ja. Det börjar på att bli lite. Det ska bli en konare här. Så småningom. Så det ska tas ner nu då. Så att det blir runt en bit här. Och sen även från andra hållet. Då, så det blir som en midja på den här. Men det var allt för idag. Från Glavverkstad. Nu ska vi prova att redigera det här. Och se om vi får till det då med. Tre stycken kameror som vi kan växla bild lite grann. Ha det bra. Hej då.